Hej på er hörni, imorgon åker jag till Barcelona. Jag bokade resan i förrgår, mitt på natten. Jag tänkte jag vill bara iväg en sväng, andas lite, komma iväg. Så jag kommer vara där i bara 4 nätter, så det är inte så mycket så. Men jag har packat dit och jag ska röra mig dit. Inget speciellt planerat, men ni får följa med mig här och ni får följa med mig jättemycket på Snapchat. Jag har packat som ni ser här. Vi har lite deo och så vidare. Nackkudde är extremt viktigt att flyga med. En bok. My Proteins pillerbox. Så jag har med mig kreatin, zink och magnesium, vitamin D3 och omega 3. Jävligt nice att ha så här. Högtalare, hörlurar, lite badbyxor. Det är ju fortfarande inte så jättevarmt, men jag ska ta med mig en badbyxor ändå. Och sen har jag med mig gymkläder. För jag kollade, hotellet har gym. Det kände jag att det är viktigt, för jag vill ändå kunna gymma lite grann. Och sen så också har jag med mig datorn, för jag ska få lite gjort. Så jag vill bara komma iväg och bara andas och liksom. Jag åker helt själv. Det har jag aldrig gjort heller. Jag har aldrig rest helt ensam. Jag har alltid haft med mig typ brorsan eller någonting. Men jag ska vara borta 4 nätter, så det är ingen big deal så. Men det ska bli skönt som fan. Så imorgon bitti går tåget till Arlanda klockan 9. Ni får följa med. Jag vet inte, det kommer väl bli en vlogg. Lite smått, jag vet som sagt inte, om jag liksom kommer bara sitta vid datorn hela dagarna, så är inte det så mycket att filma, men vi ska gå runt och kika lite och prata lite. Jag har funderat lite på senaste, jag vet inte riktigt vad fan jag vill göra. Alltså, nu tänker inte jag låta nu sådär. Jag tänker inte låta nå djup eller sånt där, för att jag har absolut inget dåligt liv. Jag ska inte klaga på någonting i mitt liv. Men jag känner mig bara typ lite fast på en plats, eller vad man ska säga. Jag vill bara ta mig vidare liksom, jag vet inte hur jag ska förklara. Men jag tror jag oroar, fan nu klämde jag en fet finne på min axel känner jag. Jag tror jag oroar mig för mycket bara, för framtiden, för det finns inget att oroa sig för. Så jag fattar liksom, jag har lite hjärnspöken bara, men sånt har man väl i vissa perioder. Det är inte så att jag mår dåligt alls. Så det ska bli skönt, nu ska jag packa upp där, gå och lägga mig, sova. Sen syns vi väl imorgon, och så får vi se hur den här resan, var jag hamnar, vad som händer. Ingen aning, det ska bli kul. Och så var vi i Barça. Barcelona. Ska ni få se. Jag uppgraderade, det är därför också, ni ska följa mig på Snapchat och Instagram, för jag lägger upp mycket mer, speciellt, alltså på Snapchat där vloggar jag mycket. Så det blir lite som en dubbelvlogg där nästan, för att allt som ni ser här så har jag redan nog visat på Snap. Men jag uppgraderade till sviten, för att rummet jag hade var jag fan inte nöjd med. Så, här har vi badrummet. Kan man bajsa fint i några dagar. Jag tycker det är fint, och sen har vi tv, eller vi filmar så här, jag behöver inte filma på mig själv. Tv, säng, fick jag lite rockar och grejer. Och sen har vi balkong. Och det var det som fanns. Det fanns bara två rum med balkong. Det är jag och sen de där bredvid. Så. Fan vad nice. Värmen. Bara stå här. Ja, bara chilla. Bara njuta. Det är det jag tänkte. Jag har ingenting planerat de här dagarna. Absolut ingenting. Jag vill bara andas. Bara njuta. Första gången jag åker själv faktiskt och reser. Eller ja, jag har väl varit typ England i en dag med My Protein var jag väl, men ändå. Och på tal om My Protein också, det kan jag säga, det har jag visat på Snap, men jag kan visa det här också. Den här tröjan från My Protein är, jag svär på mitt liv, den skönaste tröjan jag någonsin använt av My Protein. En t-shirt sitter jävligt bra, oversized. Tyvärr skön. Snygg som fan tycker jag. Och jag har länkat den på Snap, men jag kan länka den här också i beskrivningen. Så att checka in den här, för den är tyvärr skön. Men nu ska jag leta på ett skarpsladd. Jag tog med mig min Apple TV, för jag ville kolla på serier och sånt. Jag ska ju liksom, jag kommer ju chilla här på rummet också. Det är klart jag kommer gå ut och ta vara på vädret, men jag kommer på kvällen och ligga och kolla på TV liksom. Då tog jag med Apple TV. Problemet är att det bara finns ett uttag här bak. Jag behöver till. Så jag ska gå och leta på en skarpsladd. Jag vet inte fan vad skarpsladd är på engelska, men jag behöver ha en skarpsladd. Jag ska leta på det. Jag är tillbaks. Jag har löst problemet. Ingen fara. Kolla här. Jag fick låna den här i reception. Så jag kopplar in den här. Så. Sen har vi öppet tvn. Och tvn nykopplad igen där. Så nu kommer jag kunna kolla på fotboll, kolla på serier. Och bara må. Jag löste det där. Så nu vet jag inte, alltså jag funderar på om jag ska dra gymma idag. Vi får se hur det blir med gym. Annars så ska jag bara chilla idag, beställa hem lite käk och bara må. Jag vill försöka fixa AC:n också, den är skitvarm. Det kanske tar ett tag att få kall luft, jag vet inte. För den har stått av ett tag kanske, men den är kokhet nu. Men
Ja, nu vet ni hur läget ligger till. Som sagt, vad vi kommer hamna i den här videon, jag vet inte. Vi får se. Det återstår att se var vi hamnar. Jag ska gå och leta på ett gym. Jag har hittat ett, tror jag, som ska vara bra. Det ligger typ 5 minuter bort där jag bor. Jag har varit och lämnat av grejerna på rummet och snygga till nu. Men 5 minuter bort, jag går här nu. Det verkar som att just där jag bor är det jävligt lugnt. Och fint. Jag vet inte, det verkar som att det är ganska lugnt. Alltså jag vill ju kolla Arsenal-Porto-matchen. Jag är inte så sugen på att kolla Barca-Napoli. Det är inte lika intressant för mig tycker jag. Men vi får se. Vi får se vad kvällen leder. Jag tror jag kommer bara beställa hem mat. Och sitta och chilla på hotellrummet. Jag tror det. Det är det jag vill den här resan. Den här resan gjorde inte jag för liksom gå runt och upptäcka. Självklart kan man kolla lite grann. Men jag är mest sugen att bara njuta av vädret. Och bara komma ifrån Sverige. Det är väl det. Det gick inte att gymma nu. Det var tydligen bara för medlemmar efter 5 på eftermiddagen. Och klockan är 6 nu, så jag var en timme sen. Men då vet jag det tills imorgon. Jag går tillbaka till hotellet och kikar om gymmet där är bra. Annars skiter jag hit idag, så tar vi tag i det imorgon bara. Alltså vad är det här? Jag kan inte gymma här. Det här är bara konditionsträning. Det kan jag köra. Jag kan cykla en halvtimme. Det skulle jag kunna göra, bara för att få någonting gjort. Ja, jag cyklar på ett tag. Vi får köra en halvtimme intensiv cykel. Istället. Nej, jag kör. Alltså jag vill få någon träning gjort idag, så jag har gjort någonting vettigt ändå. Det får bli cykling på gymmet, för att det här hotellrummet kan vara det sämsta hotellrummet jag har glömt. Det är liksom... Nu ska jag gå och handla, så får ni se när jag kommer hem vad jag har handlat, för att jag kommer handla mycket vatten och skit. Och det kommer inte gå att få med, för jag ska gå. Så jag kommer inte få med mig allt, alltså kameran. Så att vi syns på rummet, så ska ni få se vad jag har handlat. Nu har vi en hel del. Jag lägger upp allting så visar jag vad jag köpt. Det var jävligt krångligt. Jag tog cykeln dit. Jag lånade en cykel så här från Bolt. Men på vägen hem jag insåg att jag hade plockat på mig alldeles för mycket grejer. Jag köpte alldeles för mycket så det var omöjligt att ta på cykeln tillbaks. Så jag fick boka en taxi. Det var mitt i innerstan och det var mycket trafik. Jag tror en runda som skulle ta kanske en kvart tog en timme och en kvart eller någonting. Men nu är vi hemma. Jag hinner duscha, sen börjar jag kolla på fotboll, Champions League. Nu ska ni bara få se här vad jag handlat. Lite sallader, lite chips, bröd, kyckling, ännu mer kyckling, lite kakor, energidrickor, massa proteinshakes, proteinpudding, kyckling, cola, nötter, godis, ännu mer protein, proteinyoghurt, lite choklad. Och det är det vi har. 500 kronor gick allting på. Nu måste jag hoppa in i duschen, jag måste beställa mat också. Det är att jag ska beställa mat först. Sen AC:n på mitt rum är helt fuckad för det är så jävla varmt här inne hela tiden. Men jag ska beställa mat. Och då har jag lärt mig, för jag har varit i Spanien några gånger. Så att jag vet att det är Glovo. Något sånt heter appen. Och det är det som gäller tydligen. Så där då, kvällsmaten är här. Vad har vi här då? Här är pommes här. Här har vi någon wrap. Vi har någon wrap. Sen har jag pommes. Okej hörni, jag har precis varit och tränat. Jag tänkte svara på lite frågor samtidigt som jag äter. Jag sitter på balkongen nu. Jag har fått lite frågor på Instagram, jag bad dig ställa till den här videon. Jag tänkte det kan vara kul att få svara på några stycken i alla fall. Första frågan, hur går det med träningen? Det går bra. Det har varit lite upp och ner nu senaste liksom typ så här december eller oktober. Nej, november. November, december, januari, februari halvt. Har det varit, jag har varit mycket, jag har festat och röjt och hållit på. Visst, det har varit absolut jättekul, men det har tagit på träningen. För att så här, festar man på en fredag, då vilar man på en lördag. För man orkar inte. Och på söndag oftast så brukar det bli att jag skiter dit också. Det blir att hela helgen förstörs över en rolig kväll i några timmar. Jag tycker inte det är värt det nu. Alltså. Såklart, någon gång då kan man festa och kul. Men jag har inte tappat någonting på gymmet, men jag har ju inte ökat heller på ett tag nu. Hade jag valt att gymma de där helgerna så hade det säkert sett annorlunda ut nu. Men overall så går det bra. Nu har jag tagit tag i det igen. Nu ska vi ta tag i den här Caesar-salladen också. Vad ser du dig själv om 5 år? Det var en bra fråga. Alltså, jag vet det här inte. Just nu. Vart jag är om 5 år liksom. Det är det jag vill fundera, alltså klura ut och fundera, för att jag vet fan inte. Jag är så dålig på att liksom vara tacksam och glad för stunden. Jag är skitdålig på det, jag vet att man ska vara det, men jag är dålig på det. Jag brukar lyssna på mycket poddar liksom. Chris Williamson heter en kille, han har en podcast som heter Modern Wisdom. Han sa i något avsnitt att you have already received goals that said will make you happy. Något sånt där.
Och det är så jävla sant, för att liksom där jag är idag, på den här platsen, med mina sociala medier, med min ekonomi, med mitt med min fysik, med min familj, min relation med vänner, allt är liksom, det är bra, så det jag är på en bra plats i livet. Men jag känner ändå att jag vill bara ha mer och mer och mer, jag vill bara göra mer och mer och mer. Skulle liksom den lilla FIFA-Ludde som var 12-13 år när jag började med YouTube sitta och liksom kunna säga att man kan resa när man vill och göra vad man vill när man vill, då hade inte, alltså han hade ju liksom tappat hakan. Men nu gör jag det idag. Men det känns inte så jävla liksom häftigt, eller vad man ska säga. Jag måste lära mig att ta vara på livet och njuta mer. Men vad jag är om 5 år, jag tror, alltså jag antar att jag kommer göra samma saker. Alltså jag kommer bara köra på med mig. Visst, jag gör inte så mycket YouTube längre, men det är liksom andra sociala medier och jag vill inte stressa någonting heller. Alltså man är fortfarande ung. 23 år, jag har fortfarande liksom hela livet framför mig. Så jag tänker inte heller stressa fram någonting liksom. Att någon måste liksom, att jag måste göra det här nu för sen är det för sent eller sånt där. Jag är ingen stressad så, men jag vill ju ut och resa lite och kanske bo någon annanstans, det är väl det. Just nu trivs jag jävligt bra här i Barcelona. Fundera på att göra tatueringar, jag har 3 tatueringar. Så det, jag funderar inte på det mer. Jag har den här, sellout-tatueringen. Som är här. Rapparen. Och sen har jag Avicii. Så jag har 3 stycken och det är jag nöjd med. Men nu ska jag bara damma det här, bara njuta. Så får vi se vad som händer sen. Ny dag, nya möjligheter. Idag så ska jag, nu ska vi ta gymmet. Vi ska köra lite rygg och biceps. Sen efter det, jag ska hem och duscha snabbt på hotellet. Sen ska jag till Barcelona Museum. Solen skiner, alltså det är varmt, men det blåser. Och det blåser kallt, så det är skönt som fan att ha en hoodie på sig. Jag har hoodie och shorts just nu, för jag insåg det igår när jag var ute i Ica. Det är fan lite kyligt i t-shirt. I alla fall när det blåser. Jag kan sitta på balkongen och sola och sånt utan problem, topless liksom. Eller topless, utan tröja. Men just att gå så här på gatorna, det blåser som fan, så att det är skönt att ha en tjock tröja nu. Men jag ska gå till gymmet, vi ska slakta på lite, så får vi ta det därifrån. Fan vad rör jag i pannan. What the fuck? Skitsamma. Jävlar. Ja, vi kör lite till. Lite till. Jag har bytt rum nu. Det här rummet är jävligt nice. Jag är helt ensam i det här rummet. Alltså det här gymmet är inte värsting, men det kostar liksom 45 kronor för att gymma en gång, så det är inte så farligt. Men jag har kört 3 ryggövningar. Favoriten som sagt, det vet ni om. Pullover, lätt pullover, jävligt nice, ta bra som fan i ryggen. Nu, oh nej, nu håller kameran på dörr också, fucking hell. Ja, jag ska köra sista 2 övningar, det är bara 2 övningar kvar ändå, så ska ni få se dem ändå. Det är lite maga sen, det är lite biceps bara. Mina damer, mina herrar, jag har duschat, jag har tränat. Batteriet dog, som ni förhoppningsvis fattade, annars så vet jag inte vad, men det dog. Men nu ska jag åka, jag har bokat en taxi och jag ska åka till Camp Nou och kolla in Barsas hemmaarena, och så ska jag gå på något museum. Om det är öppet, men det hoppas jag, för jag tror allt är öppet. Så jag ska hoppa in i taxin som jag har bokat nu, åka till Camp Nou, kolla läget. Jävligt häftigt, inte för att jag hejar på Barsa. Jag hänger inte på Real heller, men alltså jag tycker bara häftigt. Hola! Ludvig! Here, it was in the car. It was here. Alltså det är så tråkigt, för de bygger om hela... De bygger tydligen om hela arenan, så man kan inte ens vara i närheten där. Det är helt avstängt liksom. De bygger om hela skiten, jag kan, alltså. Där är ju liksom själva arenan. Men man kommer ju inte nära den. Det var lite tråkigt. Men man kommer till museum i alla fall.
Okej. Nu är jag här inne, så ska vi se vad som finns här inne. Jävligt mycket, alltså där, som sagt, jag hejar ju inte på de här, men jag tycker bara det är häftigt att vara här. Jag tror fan inte United har något sånt där. Oh my god, här är alla jävla troféer de har. Här är alla deras, eller kanske inte alla, men här var en jävla massa troféer. Nej, jag ska visa, jävlar. Världens bästa. Världens bästa. Utan tvekan. Helvete vad häftigt här är. Jävlar. Jävlar. Jag köpte det här, oh jävlar. Kolla den här. Jag äter och äter och äter och äter. Det är konstigt att jag inte är tjockare än vad jag borde vara. Jag förtjänar inte. Inte för att jag är så jävla fit nu, men jag förtjänar fan att vara fetare än vad jag är. Jag äter så jävla mycket skit hela tiden. Men nu ska vi damma, vi ska må. Det känns fel att sponsra Barca så här mycket. Det är inte ens mitt lag, men nej, det blir bra. Jag inser nu också när jag sitter här, jag mår redan så mycket jävla bättre än vad jag gjorde när jag var hemma. Jag sa ju det i början av vloggen, tror jag, att jag var inte deppig. Jag har aldrig varit riktigt deprimerad i mitt liv liksom. Men jag var lite nere bara. Men nu alltså, har man kommit back on track och nu mår man fan under. Bara sitta i solen, bara mår med en sallad. Mitt i Spanien. Återigen fel lag kanske, men jag tycker om de har mer än Real i alla fall, det kan jag säga. Även fast jag älskar Bellingham, typ mest av alla, men ändå. Ja. Kommande videos tror jag att jag kommer aldrig ha bränt så mycket pengar på en video någonsin som jag kommer göra. Jag och Lukas ska på en sjuk jävla resa. Som han är fattig student, så ni kan gissa vem som betalar den. Men det är inte spikat vart vi, eller det är typ spikat. Vi ska planera det när jag kommer hem. Jag åker hem till Sverige om 2 dagar, då ska vi planera det. Det kommer bli kul. Vi har en bra jävla resa på gång. Och det kommer bli nice som fan. Okej, hörni, jag var precis på gymmet, körde lite ben. Nu har jag beställt hem, och jävlar, nu vart det ljust. Jag har beställt hem mat, och det är på ett ställe som inte finns i Sverige, så jag ville testa på det. Five Guys. Så, hamburger review. Tycker jag. Först lite pommes. Pommes fritesen var faktiskt jävligt tråkiga. Om man ska vara helt ärlig. Jag tror jag tog en trippelburgare. Åh fy satan. Jävlar vad fin då. Alltså min resa här nu har gått mot sitt slut. Jag liksom åker hem imorgon eller i natt. Som sagt, jag ville komma iväg. Andas lite. Gymma på som vanligt. Käka gott. Passa på nu. Som sagt, defen är snart igång. Den är runt hörnet. Bara några veckor kvar. Så det jag vill ha sagt är väl bara. Ta vara på tiden medan du är ung. Har du möjligheten. Res. Och upptäck världen. Ja, inte för att jag gjorde det just den här resan. Men ni fattar. För pengarna, de kommer tillbaks. Sånt kan man alltid lösa. Men tiden och åldern, det är det dyrbaraste vi har. Så med de visa orden så tycker jag vi tar och avslutar med en redig jävla tugga. Hej på er.